jag presenterar ett program som heter PowerPoint. Jag har inte riktigt samma high-tech här. Ja, jag heter Martin Löfven i alla fall. Jag har en högstadieskola i Mörrum. Ja, jag heter Per Ahlqvist. Jag var på samma skola och är SO-lärare. Och det vi ska prata om började med att vi delade en klass. En klass som ofta hamnar i diskussioner om invandring och främlingsfientlighet. Och där eleverna i klassen ofta hamnar i alltså grupper som hamnar i häftiga diskussioner och som kränker varandra. Och vi insåg att det här är ju något som vi måste ta tag i och frågor vi måste kunna diskutera. Men att klassrummet inte är en fråga som lämnar sig bäst för detta. Och med hjälp av vår IKT-pedagog, Mikael Jönsson, så diskuterade vi vad vi skulle kunna göra åt det här. Och då tänkte jag att vi skulle kunna flytta de här diskussionerna till ett annat forum på nätet och i sociala medier. Och det är alltså som vi ser till vår skyldighet att ta tag och diskutera de här frågorna. För det är ju vårt uppdrag att inte bara diskutera eller lära elever fakta och olika förmågor, utan också att vi har värdegrundsfrågor som vi måste kunna ta tag i. Ja, och vi bestämde oss då för sociala medier och provade lite olika verktyg. Men vi fastnade på ett som heter NIM. Vi har testat det i Google också, det funkar ungefär lika bra. Men fördelen med NIM här är att det är lätt att bjuda in eleverna och det är lätt att ha ett stängt forum. Vår metod bygger på att det är, man känner alla som är med eller som man känner till dem i alla fall. Ingen annan ska läsa det här. Det är lätt för eleverna att ha en egen sida, att man chattar med varandra och sidan om. Och det finns, som ni kanske ser där, ett forum där vi inför de här diskussionerna som är väldigt enkelt att följa trådarna i forumet och sådär. Det här NIM-verktyget vi använder, det funkar jättebra. Det kostar lite slant om året, men 100 av det. Ja, vi byggde hela vårt arbete här på Metrums Olga Lystes dialogklubb. Och enligt Lyste så är det viktigt att man känner trygghet i gruppen när man ska arbeta med sådana här frågor. Och det är därför vi valde att ha ett stängt forum, eller det är bara de som är inbjudna som får vara med och diskutera. Det är också viktigt att man har arbetat med öppna frågor, där det inte finns några givna svar på förhållande, att lära med sig innan de rätta svaren, utan det ska finnas möjlighet att ha olika åsikter, att man lär sig att mötas och respektera varandras åsikter. Och frågorna som diskuteras ska också vara elevnära, så att de känner att det är frågor som berör dem. Vi har bland annat diskuterat frågor som handlar om varför tjejer lyckas bättre i skolan och killar och ungdomsbrottslighet. Frågor som ligger nära dem. Och eleverna får också själva vara med och påverka vilka frågor vi diskuterar. När eleverna har gått in och alltid börjar med att ställa frågor eller visa filmer eller någonting som startar diskussionen. Och när eleverna sen går in och svarar så får det feedback. Och då har vi tänkt oss att den ska få feedback på två plan. Det är en feedback som är kopplat till ämnet. Och det är en feedback som är kopplat till de olika förmågor vi ska jobba med. Som kan handla om hur man använder källor, argumentationsteknik. Ja. Kunna titta på frågor från olika perspektiv och så vidare. Mm. När man läser Hattis rapport så ser man att den snabba feedbacken är ett av de allra bästa sätten att öka lärandet. Och här får eleven möjlighet att förbättra sitt svar och använda de tips som de har fått direkt i nästa inlägg de kan göra. Och förhoppningsvis så har de utvecklat sina svar. Och det vi har märkt och det som eleven säger själva är att de går så in, inte bara läser sina egna svar på sina egna inlägg, utan de läser varandras inlägg. De läser den feedback som sina klasskamrater får, så det blir en sorts kamratrespons, det blir självvärdering. De börjar svara och kommentera varandras inlägg och ger ofta väldigt positiva omdömen om varandras inlägg. Mm. Och så här kan ett ämne se ut i forumet. Det kan ligga en film, i detta fallet från Spela roll, som är en kort film om en simhall och en kränkningshändelse. Och så lägger vi ut en fråga hur man kan agera, vad som är rimligt. Har ni sett andra fall och liknande saker? Vad kan skolan göra? Vad kan du göra? Och så sätter vi igång därifrån och diskussionerna kan ta
olika vändningar, men då blev väldigt aktivitet och väldigt engagemang blev när vi diskuterade på detta sätt. Så här kan ett elevsvar se ut i första läget, och kan vara betydligt kortare än så också, men det är ett alldeles utmärkt svar på många sätt, men man kan se att redan efter första feedbacken, som är dels lite berörd om att du har kopplat till fri- och rättigheter, men också tips på hur man kan använda begrepp, hur man kan argumentera, så skriver jag ett ganska mycket mer detaljerat innehållsrikt svar andra gången. När vi då rör detta gång på gång så blir det väldigt hög nivå till slut på diskussionerna. Man kommer ganska djupt ner i ämnena, och de är väldigt duktiga på att gå ut och hämta källor och hänvisa till källor och läsa på. Vilket gör att det här med att arbeta med källor blir en naturlig del i ett sätt att argumentera. Det bygger inte på känslor, utan det bygger på sånt man faktiskt tar reda. Vi har också använt oss av möjligheten att bjuda in experter. När vi började med det här, den första bjuden var en religionsvetare från Linnéuniversitetet. Så var det diskuterade kring frågor kring främlingsfientlighet och invandring också. Och det har varit jättebra när vi fått in någon annan, någon som de känner expert och som kommer med andra synpunkter och bilder. Jag vet inte vad jag ska köpa. Hur vi gör metoden när vi arbetar, vi inleder med i klassrummet med att prata om vilka begrepp man kan använda, vad det vi ska diskutera, argumentationsteknik. Vi presenterar ämnet, förklarar syftet, eleverna med bestämmer. Vi bjuder in experter och sen kör vi igång, låter eleverna skriva, vi skriver, ger feedback hela tiden. Och när vi väl tycker att vi har tömt ett ämne så tar vi in i klassrummet igen och diskuterar det där och stänger ämnet så att alla ser att nu har vi pratat färdigt, nu kommer något nytt att prata om. Så att det finns en tydlig början till slut. Ja, det finns det lagt ut på den här delen sidan man kan göra. Och vi skickar det där mejlen också. Ja, tack så Så tackar vi för Martin. Tackar.